Ja, då blir det gallihop på en gång den här gången. Bergqvist får väl en bra... Och vi backar till den här, och vi backar till den här. Vi har Göran Östergren som tar hand om andra platsen. Tredje platsen, där har vi William Andersson. Han håller i den på tredje platsen fortfarande då. Gerard Rosengren är i startfotosällskap och det är på en andra plats. Tredje platsen då till Thomas Johansson och